Frej. Han som var jättestor. Och hon som har ett halsband är Freja. De där två är syskon. Det där är Freja och syster till. Jag har väldigt roligt.
Vi är lite samspelta. Ja, faktiskt, det må jag säga. Ja, samma färger. Man får ju... Det är ju väldigt bekvämt. Ja, eller hur? Bara. Och då svarade jag upp järnligt. Järnligt var inte det är bra. Den är tillräckligt bra. Ja, det blåser. Thank you.
han gör till Brevea. Ja, så har han inte gått emellan. Så inte hon kommer emellan oss där. Nej, men det blir bra. Jag vill ju flytta så att vi kommer emellan. Makter lyssna
har fått en hel del liksom, nära er. Man kan ju zooma så som jag gör. Men inte framför mig, snälla. Jag filmar också. Inte framför mig, jag filmar också. Kom lite bort. Ekvall fader, vær fyrt helja, hun spyr.
orgel fira för er främste man. Ekman, Götna, Aurum, Borna, far får du mig föda höfter. Ni ju mannekejma, ni ju ividjur, göt vid märan, fyr mål nedan. Aur var alda, där Rymir byggd i, vara sandurnese, nesvala runnir. Gör fanns dig, vann är upp i min, gap var ginnunga, en gräsvergi. Adur bursynir, bjödum en bufti, heirir min gad, märans mokti. Solsken sunnarna salig steina, fär grund grå in grön umlauk i. Solvart sunnan sin i mana, änd in i hägri och i min jord. Solt att ni vissi var hon salig att i, stjörnot att ni vissi varför stadig att i, maunet att ni vissi var han meg i natt i. Dagen gör reginöl, aurök stola atem fatgetus. Nått och medium öppnum gaufel, morgen hetium midjan dag. Undorn och afton aurum att tälja. Jag bjuder in Lars! Där var det! Jag bjuder in gudarna och gudjorna i samfundet. Du kan ställa dig i mitten. Vi kommer nämligen vara med om någonting som vi inte har haft på Uppsala bloten tidigare. När vi viger en ny gode eller gudja in i samfundet, så brukar vi ofta ha det som en egen, ganska intern ceremoni. Men nu för första gången så kommer vi ha det på ett öppet blot. Och det är Lars Goldammer som kommer vigas till gode i samfundet. Så vi samlas i cirkeln. En gode i samfundet ska kunna ge medlemmarna andlig vägledning och husvalan. Är du redo? Det är jag. En gode i samfundet ska kunna utbilda och ge rådgivning i ceremoniellt arbete. Är du redo? Ja. Tack. Som gode in i samfundet och som medlem i Goderingen.
kommer hans egna. Varsågod. Inför makterna, gudarna, rådarna och alla er och så gode ringen. Då har jag följt. Jag ska hålla och utveckla plötsligt. Jag ska vara tillgänglig för medlemmar, för deras andliga utveckling, för samtal. Jag ska delta i Goderingens arbete. Komma med inpass, påfunkt och skaffa med goda idéer. Och jag ska leva i samklang med makter och natur. Detta säger jag. Varför
skulle vår lust och längtan gömmas, bindas i det frusna, bitterbleka. De orden har jag haft med mig sedan jag var liten, när våren har kommit, när solen har lyst men frosten har legat på gräset, när dagarna har blivit långa men snön har kommit tillbaks. Vi har väntat på våren, vi har väntat på solen och värmen. Och vi fick lära oss att vi tvekar. Solen tvekar, jorden tvekar. Hela universum tvekar när det står och väger mellan vinter och sommar. Karin Boyes ord sitter med många av oss. Vi har fått med dem via skola och hemma. Det måste ha varit en del av världen här. De här högarna, det här landet i tusentals år. Ska det bli varmt nu? Ska våren komma? Ska solen och sommaren komma? Ska vi få liv? Ska det växa? När man har plöjt jorden och sått och väntat på att det ska gro. Väntat på att maten ska visa att det kommer komma. Det kommer att komma överflöd igen. Det kommer att komma äring. Det kommer att komma ett nytt liv. Ett nytt år. Och så har det tvekat. Och så har det vunnit. Och varje år så kommer sommaren. En bra sommar med mycket avkastning, eller en dålig med oår. Men den kommer. Så vi samlas på våren för att kämpa för att det frusna som tvekar, skalet som håller knoppen kvar, som håller tillbaks det svällande och växande bladet, ska ge efter för löftet om liv, om kärlek och sommar. Och så samlas vi till vår och till vår blod, så har vi gjort sedan innan vi hade namn för det. Och det gör vi här för att hylla livet, för att hylla våren, för att fullfölja löftet om en ny vår och sommar. Och passande nog så har Karin Boye alltid haft ord även för detta. Hon säger: jag har sett de gröna jag har sett de torra fröna gro till slut. Jag har sett det ljusa gröna vecklas ut. Mäktigt är det späda livet, mer än järn. Fram ur jordens hjärta drivet, utan värn. Våren gror i vinterns trakter där vi frös. Jag vill möta livets makter vapenlös. Och så gör vi. Vi möter våren vapenlös. Och vi har gjort det länge. Och hur länge? Hur länge? Ja, det kan komma som en överraskning för många i den yngre generationen, men det fanns en tid då internet inte existerade. Men urda väven har alltid existerat. Den stora väven som vi alla är en del av. Som vi alla, de trådar vi rycker i och försöker bli ryckta i. Millennieskiftet år 2000 hände någonting spännande i Sverige. Även om det kanske inte märks så mycket. Men vi gick ett stort steg närmare sekulär stat. Genom att kyrkan skildes från staten. Äntligen. Inte helt än, men det tar vi i en annan diskussion. Vi hade, apropå detta med internet, så hade vi faktiskt det redan då. Och vi hade ett diskussionsforum där det var många som ondgjorde sig över den här stenen. Som påven lät ställa dit 1986 i samband med ett besök. Helt i strid med alla regler och sånt där. Vilket jag kan ju tycka är lite sympatiskt, men det är en annan historia det också. Och då var det många som diskuterade vad vi skulle göra med den där stenen. En del ville vandalisera den, en del ville lyfta bort den, lycka till. Jag tänkte, nej, vi stjäl stenen. Vi låter den ligga kvar. Vi stjäl den. Vi blotar på den. Det här
spridde sig och kyrkliga människor med att veta det och blev högerligen upprörda över att vi skulle skända deras helgedomar. Ja, men de här då? Så vi diskuterade då vi skulle hålla ett blot här istället. Ställa våra gudar på den här stenen och blota. Nu gick det inte för sig. Vi fick inte tillstånd av markägaren, märkligt nog, för det var i kyrkan. Men då gjorde vi så att vi fick Riksantikvarieämbetet var mycket entusiastiska. Jag tyckte att det var väldigt kul. Jag tror inte de gillade den här stenen heller. Så på Tingshögen ställde vi till med blot. Och efter några år så flyttade vi hit där för att det var ett sånt pass slitage på Tingshögen så där blev vi vila. Men jag ser med stor glädje att efter 19 år håller vi det 20:e blotet här och vi är fler än någonsin har jag rätt. Jag har aldrig sett så här många på blotet. Som allra minsta antal var vi tyvärr 6 personer. Det här är lite fler. Så det gläder mig långt in i hjärtat att vi satte igång någonting som blev någonting mycket, mycket större än en protest mot en gammal sten som ingen bryr sig om idag. Nu är vi här med hjärta och själ och vi fortsätter nästa år och nästa år och nästa år. Jag ser ingen ände på detta. Vi har startat en tradition och det är vi väldigt glada för. Tack för att ni är här!
maskiner. Det har börjat bli varmare. Precis häromdagen, eller hur? Men fortfarande så är marken ganska kall. Lerig. Det har inte börjat spricka, eller hur? Rötterna kanske fortfarande förfryser sig och känsliga grödor tappar tårna. Rötterna. Vad behöver vi göra för att det ska vänta på sig och den härliga majvädret ska komma och det spirar och det spricker? Vi kanske får lyssna. Höra. Makterna har någonting att säga. Vi vill ha kontakt med dem, precis som de vill ha kontakt med oss. Så! Nu får vi lyssna och se. Vad kan allhej herre ha att säga oss? Gå på Lidskall. Det högsta tornet i Asgård. Och blickade ner mot Jotunheim. Där såg jag den fagraste varelsen jag har sett i hela mitt liv som vanadrott. Den vackra jättinnan, Gärd. Min kärleks gnista började flamma upp, så som att hela Muspelheim har samlats i mitt bröst. Jag tänkte på Gärd och undrade om mina känslor kan vara besvarade av denna underbaraste av jättinnor. Tänk om hon inte tycker om mig lika mycket som jag tycker om henne. Vad ska jag göra? Jotunheim är ju så långt bort. Och jag har ju mina flickor här. Jag har skort. Vem kan föra bud till Jotunheim? Jag, herre. Skriner. Det kan man lita på, Skriner. Jag ska föra dina ord till Gärd. Jag ska rida dit. Med dina kärleksförklaringar. Och jag ska be om hennes hand i äktenskap och dina vägnar. Men rikedom och lyster, det är lockbetet. Så säg mig, Frej, min herre. Besitter du detta? Jag har gyllene äpplen och guldringar som jag ger dig för att visa Gärd. Man måste också besitta makt och mod. Säg mig, Frej, min herre, besitter du även detta? Nog har jag mod, min barm. Mitt skinande, skarpa svärd visar jag dig. Så att du kan visa det på Gärd. Men om Gärd den fagra ännu inte lyssnar. Vad vill du då, Frej, min herre, att jag ska säga? Varför skulle hon inte lyssna, men nåväl. Jag rider, Frej. Jag rider mot Jotunheim. Jag ger mig av. Över berg! Genom skogar! Till slag!
Gunnar Gärd. Jag går dig till mötes. Jag har kommit för att föra min herre Frejs ord till dig. Han ber om din hand i äktenskap. Vad har han att erbjuda som jag inte redan har? Guldringar och gyllene äpplen. Detta bjuder Frej dig. Guld och glans är jag redan tillräckligt av. Frej erbjuder dig också detta svärd. Skarpare svärd finns ej att finna i någon av de 9 världarna. Det kan strida utan att du håller i det. Med detta svärd, jag ber dig, möt Frej, alvernas herre. Med mod och makt tror män att de kan få vad de vill. Men jag vägrar. Akta du dig, getinna. Galdrar, lärde Frej mig. Mäktiga galdrar. Galdrar jag. Då kan jag skapa gråt. Jag kan skapa elände. Sjunger jag. Då kommer du aldrig någonsin få lära känna en man. Men vackra Gärd, jag ber dig, om du möter Frej, min herre, då kommer han skänka dig både värme och kärlek. Så mycket kärlek. Jag ber dig, vackra Gärd, möt min herre, möt Frej, alvernas herre. Frej har allt en gud kan önska. Men likväl saknar han kärlek. Säg att han kan möta mig om 9 nätter i den heliga lunden Barre. Jag ska gärna strida till Frej. Frej! Frej! Hej. Jag möter dig i lunden Barre. Om 9 nätter! Om 9 nätter, så lång tid. De kommer kännas som timmar, kommer kännas som varje sekund. Men jag kan vänta på min vackra Gärd. Oh, bra jobbat, mannen! Titta! Där är Gärd! Där är Frej! Låt dem mötas! Låt dem strida dem! Vi gör en brudtunnel! Och vi får alla göra en tunnel runt om. Mot varandra. Så vänd. Och skapa en tunnel. Och då har vi Oden! Vad är det allfader? All right. Vi börjar. Har du... Yeah.
är färdig så går man därifrån och då kan en annan bli. Salt. Stina ville vänta. Thank you.
Det står väl inte i kö här och om man gör det så... Sjalen. Ja. Gud. De här kläderna har jag hyrt. Vad sa du? Jag för mig att den här är lettisk kanske. Precis. Den är en del av en lettisk folkdräkt. Precis. Det är området som heter Talsi. Aha, som har okay. Det här mönstret. Vet du vad? Jag har haft en sån också. Aha. För jag är från Lettland. Ja, vad kul. Det finns så coola folkdräkter där. Jag tror att Helena som hyrde ut den här dräkten till mig, hon hade ju en särskild historia om den här sjalen. Så jag tror hon skulle nog jättegärna typ vilja snacka mer om sjalen med dig. Och fint hur redan är det? Ja, vad tog hon vägen? Men hon är här. Ja, hon är här. Det är hon som har klätt mig idag och allting. Hon hade en speciell historia om den här sjalen faktiskt. Hon sa, om någon frågar om sjalen, du vet. Så hon hade, om jag kommer ihåg rätt, om Karlen så var det så att hon hade hittat den jättebilligt på en loppis. Ja. Hon hade misstänkt att det här ser ut som en del av en folkdräkt. Och det kanske är en lettisk folkdräkt. Sen så hade hon fått reda på det för hon hade frågat några som kom från Lettland. Och de hade berättat en historia om den. Ja. Så, men är det från ditt område alltså? Det är inte långt från havet. Och det är ungefär 100 km från Riga. Det ligger. Ah, okej. Okay. Mm. Ja, det är ju väldigt viktigt. Lettland har en så spännande, alltså förskräcklig historia. Så alla vackra folkdräkter från Lettland, och speciellt sådana här gamla bitar, är så värdefulla. Alltså inte bara i pengar, utan det bevarar historia och kultur. Hednisk lära. Mm. Det bevarade längst och det är fortfarande levande där. Det togs aldrig... Vi var i Riga i somras. Så åkte vi Kristin dit. Och sen så gick vi på museum och så var vi i en folkdräktsbutik. Gud vad fina saker det finns. Alltså, eller hur? Vackra grejer, vilket otroligt hantverk. Men det är inte, jag hade inte råd med någonting. Det är inte loppispriser. Det, nej, det jag hade inte råd med en rulletråd än. Oh. Jag fick bara titta. Vågade inte röra något. För rädd att ha sönder någonting att betala för. Så det var verkligen inte loppis. Så då kan man säga, då hade hon ju verkligen tur att hon hittade ett sånt hantverk på loppis. Men jag tror hon gärna skulle vilja snacka mer om den. Vad heter du då? Linnea. Jag heter Ditta.
Hej, det är jättetrevligt att ni hade så fin föreställning här idag. Ja. Men, man känner att gudarna är med oss. Ja, det serande, tror okej, jag. Okej, lite. Så. Att, de håller på. Alkoholfritt? Nej, alkohol. Den tar alkohol i denna. Okay. Sista. Vi har flera här. Ja, det kommer. Det kommer, precis. Där. Nej.
Ska vi ta vatten? Ja, men jag tänker hur mycket mjöd det här går åt. Även om vi inte får så jävla mycket, men ändå. Vi brukar räkna med 10 liter. 250 liter. Det är liksom ingen skillnad med ålder. 10 liter för dem. Räkna på det. Nej, tack. Jävlar vad mycket ni fick på att plocka lite. Det är pappa, min präst. Min präst, är det någon som är förbekommen? Har alla fått mjö? Ja! Ja! Okej. Hej, jag har. Ägre! En bara normal mjöd, alltså bara honungvatten. Det var den vi tog först. Och sen har ni fått grapefruktmjöd. Grapefruktmjöd! Och vanligt, härligt mjöd. Yeah. Tack Johan! Tack Johan! Hur ska vi göra det här när vi är så många? Jättekul för övrigt! Helt underbart! Jag är ju hornet för gemenskap. I hand och hjärta. Och håll. Med människor och platser. Hell! Hell! Tryck inte upp någon skål, det blir fler. Spik av din feg. Oj, var det starkt, Roger? Var det starkt vatten i den där? Det var bara vatten, älskling. Jag lovar. Det är så jävla bra. Mitt äckligt kan någonting annat. Jag vet inte. Nej, jag vet fan. Nej. Det är bara vatten i hjärtat. Nej. Det är väl det som är felet. Ja. Det är helt bra. Kommer med mera? Nej, jag är på förskolan. Och jag höjer hornet. För jättinnekraften i jorden, järn, fjörgyn, som lyfter livet ur den mörka mullen. Som lyfter livet fram som en våg till sommar. Hell! Hell! Den som är hågad! Jag höjer hornet för Frej! För kreativitet, kärlek, nyfikenhet, härlighet, sexualitet och utan skam. För en utgivning. Den som har hågat. Jag höjer hornet. För de små, de livliga. För hedna barnen. Häll! Häll! Den som är hågat! Jag höjer hornet för Bila! För alla jordens bil! Den som är hågat! Denna
sommar, helg! Helg! Den som har håga! Hur? Vägan visade sig vara för skade och för ull. Tack för den här vintern. Välkommen åter nästa vinter. Den som är hågad. Ja! För tid. För kamp och uppoffring. Hell! Den som är hågad. Jag höjer hornet för fångsen. Som hjälper oss att hälsa våren till välkommen på det här vackraste stället i universum. Hell! Fortsätt! Den som har hågat. Är det slut så är det slut. Ja, vi är där som försvarar oss mot ulvar. Hell! Det här är en tävling om vem som kan dricka så lite som möjligt. Den som har ni kvar! Ja! Den som är hågad! Jag är hågad! Ja! Jag höjer min kåsa för frid mellan människor. Och människor är vi alla. Hell! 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 Nästa person är en... Jag höjer mitt horn för syv, för hem och här. Och för Brage, skaldens gud. Och här är hans namne, en liten kille. På mamma. Jag höjer mitt horn. Jag hörde att det var någon som sa någonting om regn här, men vi glömde Tor. Var Tor? Det är tur att han är bara ja, det är mycket. Inte slåss. Ja, inte slåss. Då är det bra med en tid. Ja, men det är ju skönt. Nästa klart, Jani! Och nu lite till. Jag tackar alla som har varit här. Jag tackar gudar och makter. Jag tackar rådare. Jag tackar människor. Jag tackar... Det var visst under här också, va? Jag tackar ovan och nedan. Och alla väderstrecken. Och jag önskar er alla en glad vår! Glad vår! Glad vår! Ringdans, det är precis det vi behöver. Jag bara, nej!
Det är nog till mamma.